Har ikke også venstresiden lite ansvar for det? Oh, jättemycket. Alltså det är väldigt mycket mitt fel att det går bra för Sverigedemokraterna i Sverige. Hvordan då? För jag tillhör nämligen kulturvänstern och vi har gjort det helt omöjligt att gå med i vänstern idag. För vi har så mycket jävla regler och så här, det är så svårt att ta sig in i vänstern. Vad slags regler då? Ja, men det är allt sånt här. Du måste liksom kunna skilja på transperson och queer. Du ska vara feminist, men samtidigt ska du klä dig som Beyoncé. Men du får inte klä ut dig till Beyoncé, för det blir kulturell appropriering. Du får inte vara heteronormativ och så säga hen, så att det liksom blir könsbar. Alltså, du vet, att gå med i vänstern idag, det är som en hemlig klubb. Det är som en sån här, som en sån här vinylhipsterskivaffär i något jävla garage i Midsommarkransen. Det är helt omöjligt att ta sig in där. Det är inga skyltar någonstans. De är öppet mellan 14:30 och 14:30 var femte kyndelsmäss. Du måste ha rätt näspiercing för att bli insläppt. Och då kan du fråga efter någon sån här Phil Collins-skiva, så bara slänger de ut det. Medan SD och de här, där är det bara, kom in för fan! De är som Ikea. Ja, men det är det. Alltså, du vill inte åka dit, men plötsligt bara står du där. Fan, hamnar jag här?